Was am Ende war, hat fucking Kuckucks hat er hier Der Extra Huit, hallo! Extra Huit, hallo! Lyssna, innan vi spelar in onsdag med jag, det diplomet jag pratade om typ Göteborgs största förebild för unga. Du! Alltså, kolla. Man skickar in en ansökan om att vara Göteborgs största förebild för unga. Så får du typ ett diplom. Du får lite pengar. Lite pengar jag vill ha, men diplomet i sig kommer vara bra för mitt varumärke. Så vi ska skicka in en... Så ska du ansöka. En ansökan, exakt. Så Okay. Kom ihåg att det går inte upp offentligt, så du behöver inte bry dig om det. Mm. Men det går ut till Göteborgs universitets styrelse. Det går ut till juristprogrammet ansvariga i Göteborg. Och det är ofta typ plus 60 år. Så inga svordomar, inga blattiska, fint språk. Jag ska lyssna. Jag ska snacka som att jag är en jättebra förebild för mina följare, men också min lillebror. Jag kommer säga typ, vi har krigat, bla bla bla. Vad jag är rätt för, vi kan inte ljuga för mycket för att de kan bara kolla mina YouTube-klipp och se om det stämmer eller inte. Okay. Hänger du med? Mm. Så vi kan inte vrida på för mycket. Nej. För de kan kolla upp mig på många sätt. Men bara hänga med mina längder och bara prata jättegott om mig. Lyssna, skärp dig. Och skärp dig, okej? Okay? Inga svordomar, ingen blattiska. Jag ska gå in i min fil. Ska jag prata bra? Jättefin. Bara häng med mig, okej? Okay? Du får inte skriva boxa i huvudet om du skrattar. Okej? Okay? För vi får inte klippa i den. Hänger du med? I den får vi inte klippa. Vi kan göra en ny tagning, det går. Okay. Men i den, för man får inte se en klippning i den. Det laddas upp direkt på hemsidan. Oh shit. Så man kan typ bara bry om. Exakt. Oh shit. Mm-hmm. Skärp dig, okej? Okay? Om du ska skratta nu. Jalla. Okej. Keps är inte bra. Får jag keps? Keps är inte bra. Hellre man, kommer ett hår? Hellre man är ful i håret, för keps är lite förortig. Jag vill inte vara förortig. Okay. Det är katastrof. Jag vet, jag ska gå in i min jättesamt för svenska drag. Håll ut. Du får inte skratta på Gud, hon boxar i huvudet. Okej. Okay. Det är inte så viktigt, Janne. Det går bara, det är ett försök att kasta den. Hej, mitt namn är Filip. Ni får börja om. Ja. Jag kommer boxa i huvudet. Det räcker, mannen. Jalla, vi ska bara göra en. Vi gör en, vi skickar in den, okej? Okay? En, jag skickar in den och kallas. Varför måste vi? Ta jalla. Den. Nej, jalla! Du är bara, du ser upp till mig för jag är din förebild. Danny! Danny! En, och vi slänger, skickar in den och kallas. Det räcker. Lyft. Daniel! Jag bara skrattar. Man kan se att jag menar. Att du har typ skrattat. Tack gud, jag har inte paraknastat. Jag hade behövt det på riktigt. Kom igen! Så jag gråter för att du typ... Håll käften och kom igen. Vi ska bara skicka in en. Fucking kroppsrapp. Nej, jag går in i karaktär. Du kan inte hålla på så. Det räcker. Skärp dig, man. Det är en bäst. Jag kan inte hjälpa. Det är mitt hasse, mannen. Det räcker! Det är svårt. Okej. Okay. Vet du vad, om du skrattar, det här bara är en ska skickas, om du skrattar, bara fortsätt, vi ser att du har en störning eller något, jag orkar inte bli med det här laget. Bara kör, okej? Okay? Räknar vi 10. Okej, 10, 9, 8, 7, 6, 5, bla bla. Okej. Okay. Hej, mitt namn är Filip Dickman och jag är en juriststudent på finaste Göteborgs universitet. Jag är även en sociala medieprofil, programledare. Och jag har utöver att jag varit en ypperlig förebild för svenska folkets ungdomar genom att uppmana dem till att faktiskt plugga, varit den största förebilden till min kära lillebror här. Presentera dig själv. Det är okej, du behöver inte vara nervös. Okej. Okay. Ja, det är min bror. Och han... Du behöver inte vara nervös. Han blir lätt nervös. Vad som hände var att... Fuck, jag boxade i huvudet. Det räcker! Jalla, en sista och kallas. Ska vi ta om den? Ja, jalla, en sista. Jalla, vad du är värst. Danny, det räcker. På riktigt, det räcker. Skärp dig, man. Jalla.
Hej, mitt namn är Filip Dikman och jag är en juriststudent på finaste Göteborgs. Du måste ta om den, det går inte. Vi måste, det är bara en, ett försök. Vi ska bara skicka en video, det är inte hela världen. Men bara försöka, man. Men fucking. Det är så jag pratar med lärarna, jalla. Nej, jag överdriver. För nu, du måste fatta, de här flera, de här vet inte vem jag är. Okay. De har inte sett mig, de har bara hört mitt namn. Okay. De har sett mig på sociala medier som en pajas. Jag måste vara seriös här. Skärp dig. För de har sett mig fucking Suleiman-videor. Vi måste skärpa oss här, jalla. Okej. Okay. Hej. Mitt namn är Filip Dikman och jag är en juriststudent på finaste Göteborgs universitet. Utöver det har jag en sociala medieprofil, vunnit diverse olika utmärkelser. Som framförallt stor förebild för svenska folkets ungdomar, i och med att jag uppmanar dem till att plugga och ta studierna på allvar. Men utöver det har jag varit som störst förebild för min kära lillebror. Presentera dig själv. Ja, jag är hans lillebror, heter Daniel. Mm. Och ja, min bror, han är jättedriven. Vaknar upp väldigt tidigt varje morgon för att göra sina videos och hålla igång. Och plugga. Och plugga. Och han är väldigt duktig, väldigt driven, väldigt... Hans talförmåga har negativt påverkats efter att han trädde från ett berg. Så det är faktiskt en väldigt traumatisk upplevelse och anledningen till varför han har så lätt till skratt. Hans högra hjärnhalva skadades faktiskt när han trädde från berget och jag fick bära han hela vägen till Lunds sjukhus i flera timmar. Och det var faktiskt så vi kom väldigt nära varandra. Kan du tala lite om den upplevelsen och hur jag hjälpte dig så mycket? Ja, vi kom till sjukhuset och han var den första jag såg där i Lunds sjukhus. Bra sjukhus. Och ja, sen så ledde det ena till det andra och så hamnade vi här. Jag vet inte skratta. Okay. Det här är en säker plats. Det är en säker plats. Du kan. Lyssna, det är ett prank, man. Det är inte på riktigt. På riktigt. Det är ett prank, man. Tänk om det var på riktigt. Du är värdelös. Man, du måste inte vara med. Det är en säker plats. Det var jättesvårt. Ah, herregud. Det är fucking prank, men sluta på Instagram. Sluta på Instagram-följare. Kolla hur värdelös han är. Ändå på riktigt, bra kämpa. Du höll ändå starkt i slutet. Vi kan inte ljuga allt. Tänk om du hade ljuga på riktigt. Alltså, det hade aldrig gått. Det var katastrof. Jag vill boxa dig. Hej. Hörde du finaste Göteborgs universitet? Jag sa till dig att prata finsvenska. Det här var typ... Jag upprepar tre ord. Driven och ord. Det får jag fick hålla sönder mig. Och så hamnar vi här. Jag älskar mest det ena leder till andra och sen är vi här. Men jag skulle berätta hur vi hamnade här. Det fick ni, det här var Jani prank. Det gick åt helvete. Herregud. Bam. Oh my god. Det var skitroligt.